Välkommen till vår helgmålsbön inför den tredje söndagen i advent. Den har temat Bana väg för Herren. Och då ska vi börja med att vi tillsammans sjunger psalmen 103. Jag läser evangelietexten ur Matteus evangeliet. Jesus sa till folket: sedan Johannes döparens dagar tränger himmelriket fram. Och somliga söker rycka till sig det med våld. Ty ända till Johannes har allt vad profeterna och lagen sagt varit förutsägelser. Ni må tro det eller inte. Han är Elia som skulle komma. Hör, du som har öron. Vad ska jag jämföra detta släkte med? De liknar barn som sitter på torget och ropar åt andra barn: vi spelar för er, men ni ville inte dansa. Vi sjöng sorgesånger, men ni ville inte klaga. Johannes kom och han varken äter eller dricker. Och då säger man: han är besatt. Människosonen kom och han äter och dricker. Och då säger man: se vilken frossare och drinkare, en vän till tullindrivare och syndare. Men vishetens gärningar har gett visheten rätt. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Ja, den tredje söndagen i advent står Johannes döparen i centrum. Han kallas ju också vägröjaren för att han bereder väg för Herren. Och vi som bor och arbetar i vildmarken, vi vet ju hur viktigt det där med vägröjning är. Om ingen röjer upp vägarna och tar bort snön så är det väldigt svårt att komma fram. Och i värsta fall så fastnar man någonstans. Johannes botpredikan vill ta bort snön och bråten i våra hjärtan så att de blir en framkomlig väg på vår resa mot julens stora mysterium. Gud kommer till oss. Den kärve botpredikanten Johannes passar naturligtvis alldeles utmärkt in i adventsfastan som ju är en bot- och förberedelsetid inför julen. En tid där vägar ska röjas. Den rosa liturgiska färgen som vi har på den tredje söndagen i advent pekar framåt i glädjefull förväntan. Ja, hoppets och förväntans starka ljus skimrar till i adventsfastans tredje söndag och gör den violetta botens färg ljusare. Den blir rosa. Johannes döparen och Guds moder Maria som vi firar nästa söndag. De är de två pelarna i porten in till det nya riket. Det är mellan dessa två vi nu står. Johannes den sista i det gamla förbundet och Maria den första i det nya. Vi står där med kravet på bättring på ena sidan och Guds otroliga nåd och barmhärtighet på den andra. Amen. Låt oss be. O Gud, du som genom Johannes döparen banade väg för din son Jesus Kristus. Upplys våra sinnen och gör våra hjärtan brinnande så att vi alltid ser dina vägar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och så ber vi tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.